Ja, kom. Säg det förbi stan. Det var lite tajt. Min varningsbil jag har bakom, han är ju också min styrbil då, så han styr bakänden och det är väldigt bra att ha. Jag vrider på ratten och då följer ju trailern som jag har vridit. Men vill man då kompensera svängen eller hålla igen svängen så då styr han åt andra hållet, så då går trailern lite rakare. Eller så lägger han på mer åt andra hållet, så då kan vi ju typ svänga runt lite lättare då.